Då är vi igång. Oskar Lövgren emot Emin Omic. Vilka slag är från Omic. Mm. Man ser att Lövgren letar febrilt efter en ingång där. Men Omic har, han är ganska lång själv och har ganska långa armar, så det är alltid lite svårt att ta sig in på den typen av fighters. Fint. Ja, Omi är lite träffsäkrare i sin striking, även om Lövgren har träffat en del sparkar bra. Nej, fina avståndsbedömningar just nu av Omic. Som jag nämnde innan, han är bra mycket yngre än de andra i turneringen. Han jobbar väldigt fint med finterna också och försöker få en reaktion av sin motståndare. Dra ner Lövgren med relativ lätthet, skulle jag säga. Ja, definitivt. Ganska öppen halvgard här, som bara är att glida igenom om Omic väljer att göra så. Ja, han lyckas passera hela benet så att han liksom håller sig nära buren, men Lövgren tar tillbaka garden här. Oof. Oj, jättefint. Jättebra. Bra höjd. Här får han in en hook. Ytterligare en hook. Inte. Stabil rond där från Omic, verkligen. Kul att se en 18-åring fightas med sånt lugn. Ja, jag skulle precis säga det. Han är väldigt lugn i avancemanget också. Han blir liksom inte för ivrig. Lövgren börjar öppna upp lite också. Det var fortfarande lite svårt att hitta distansen för att connecta ordentligt. Omic fightas mycket längre än vad Lövgren gör. Mycket bra. Jag dolde han den nedtagningen väldigt fint. Jättefint. Låser upp benet. Litar på att vi kommer se ett ganska lugnt avancemang här. Hitta lite öppning för slag för att kunna säkra positionen ännu bättre. Halva ronden kvar. Omic i full kontroll.
Side control här för Omic. Oj, där. Knä mot kroppen. Knä mot kroppen. Fin position här för Omic. Får vi se om han lyckas avsluta här på 14 sekunder. Dominant insats. En rond kvar. Se ifall vi kommer få se kvällens första avslut. Ja. Eventuellt. Där följde Lövgren upp. Lövgren, ja. Jag var inte med på den där andra sparken, kan jag säga. Du vill se han avancerar lite mer med benen när han slår. Mm. För att han hamnar liksom lite långt bak, så han träffar inte riktigt. Slår i luften. Spark från Omic, inte jättehård. Oj! Lövgren försökte vara lite kreativ där i alla fall. Ja. När sparken blev fångad. Skulle behöva ta lite höjd där för att få till ordentliga slag. Ja, ground and pound är lite en konst i sig. Det är inte helt lätt. Det ser väldigt lätt ut att bara sitta och slå någon på marken, men det är det faktiskt inte. Mm. Utan det finns mycket teknik bakom det också. Och verkligen. Måste få rätt vinkel och liksom lyckas kontrollera en person samtidigt som du måttar ditt slag. Så att det är mycket. Det är därför det är samtidigt. Så fint att se när någon är bra på det. Det är verkligen. Väldigt fint att se. Nu ska vi se vad Lövgren får till här. Fin vändning, jättefin switch. Det ser ut som att vi har en finalist här i Rising Stars-turneringen. Emin Omic blir definitivt någon att räkna med inför finalen på AFN 8. Okej, mina damer och herrar, efter tre ronder av action så går vi till poängdomarna som har utsett med siffrorna 29-28, 30-27 och 30-27. Vinnaren via enhälligt domslut och som nu avancerar till final i AFN's Rising Star-turnering i den röda hörnan, Emin Omic!